Sådär. Då kör vi. Eh, jag ska titta vilka volymer som är lika stora. Och jag tittar då på första här då. 2 ppm. Det är samma som 2 miljontedelar. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 2. Sådär. Och 40 liter. Är detsamma som vi gör om det till milliliter. Det går 1000 milliliter på en liter. Så det här är alltså 40 40 000 milliliter. Så då har vi 0,123452 gånger 40 000. Lika med. Det ska vara en där. Sådär. Så det är 0,08 milliliter. 0,8 promille. Vad är det då? 0,8 promille. Det är detsamma som 0,00. Här har jag alltså antalet promille. Och Det är en nolla och så sen ska det vara en åtta. Och 10 centiliter. Det är detsamma som 100 milliliter. Så jag har 0, 0,00. 0, gånger 0,0,08 milliliter. Så det här och A det är samma sak. Eh, nu vet jag inte. Det där ska vi ta bort. Eh, då kör vi nästa. Eh, 0,1 procent. Det är samma som 0,0. Här skulle det vara procent men det är nolla och så sen ska det vara en etta. Sådär. 8 deciliter. Hmm. Hur många milliliter är det då? Jo, 8 deciliter. 1 deciliter det är 100 milliliter. Så 8 deciliter det är 800 milliliter. Så jag får 0,001 gånger 800. Det är 0,8 milliliter. Det är inte samma sak som det där. Och så tar vi sista då 400 ppm. Det är ju då 400 ppm. Det är ju då en fyra där. Så det är 0,000400 0,00, 400 000, 000, 000. 0. 4, 0, 0. Mm. Och så sen har vi 200ml. Så vi tar 0,000400 gånger 400. Nu ska vi se här. Nu har vi råkat göra fel. här. Jag backar bandet. Jag spelar inte om. Ehm. Sådär. Nej, jag har gjort rätt. Det är den där 400 som inte är 400. Det är 200ml gånger 200 milliliter. Det är ingenting annat. Så 400 ppm, det var det där. Så och 200 milliliter, det är ju det där. Inte någonting annat. Så 0,000400 med nollorna på slutet det är onödiga. Gånger 200, det blir 0,08 milliliter. Så den där volymen är det som den som är den samma som den. Så svar. Det är A och C som är likadana.